Saga Scott har en bror som hon inte träffat förrän i vuxen ålder. I ett känslosamt inlägg på sin blogg skriver Paradise Hotel-profilen om första mötet med brodern. Redan som liten fick Saga Scott se en bild på sin bror men det var inte förrän deras pappa gick bort som hon träffade honom. I sin blogg skriver hon att hon fick en klump i bröstet, blev tom på orden och att mötet gick rakt in i själen. På grund av pappans död kände Saga Skott att hon inte tog tillvara på mötet och kontakten är ut i sanden. Hon var först orolig över att brodern inte fanns kvar i livet men så lyckades hon hitta sin bror igen via sociala medier. Hon skriver att kärleken till brodern är oändlig och hon uppmanar sina läsare att visa kärlek till de människor som finns kvar i livet.